tror jag. Jag fick för mig att jag stod på den här sidan och skickade hem. Det gick väl jättebra. Nina, det gick ju jättebra. Ja, förutom rännan. Ja, just det. Har du fått poängen? Han påstår att hon bröt sidan, men hon gjorde inte det. Hon fick noll för det. Ja, men du fick poäng i alla fall, eller? Nej. Han bröt det. Nej, han fick noll. Han bröt att hon bröt sidan, men hon gjorde inte det. Nej, men det måste väl betyda att du fick behålla alla dina andra poäng? Ja. Ja, ja. Jo, men ändå. Jag... Hur många fick du då? Det vet jag inte. Du har det här. Ja. Jag har 40 poäng. Hon är själv bara 11 månader. Så. Nej, du var 31 på hemmet. Du har ju mycket bättre. Jag fick 10. Är det inte Kiki som ska räkna ut det här? Hon tycker att det passar. Exakt. Det passar henne. Jag går aldrig vänster. Föraren bör bära sida. Därför fick han noll på det. Ja, men du gick ifrån. Det drog han ingenting från. Du kan inte dra när det är noll. Ja, man får inte dra, man får inte gå långt ur dem som väntar på det. Men det gjorde jag väl inte. Nej, jag vet inte. Jag ser 3 meter och 4 meter. Ja, ja. Jag vet inte. Sen såg jag att de gick igenom och hörde att de måste studera. Nej, men så där kan vi inte ha det här. Det går inte så. Så va? 28 från, det är 72 poäng. Vad är det här så på? Men det såg inte, det är 62. Kiki, du får räkna. Men det är nu. Nej, vi får komma in 5 poäng så avdrag så 52. Ja, då har du vunnit över mig. Då har du en poäng bättre än jag. Ja, det tror jag med på för att du hade så himla bra här i början. Men jag räknar, jag har lite dåliga glasögon. Jag fick det till 28 minus. Det här är mal. Nej, Bam. Nej. Som ska få oreda. Så träffa din kärlek i livet. Ja, jag det är Lisa som kör nu, Bamsa. Vi måste titta. Jag ska hålla på att störa. Kom inte att öppna den här lilla valpen. Det är min lilla valpen. Ja, det är praktiskt att ha sådana här små valpen. Hon är mer än 4 månader. Nej, det är hon inte. Du ser vad liten hon är. Hon är 6 månader. Jag förstår det idag. Det är mysigt. Det är det. Vänta, vi låter. Folk inte varannan. Nej. Det är våran kaffekorg. Lägg min käpp då. Ja, det går.
Det klarar hon direkt. Bra! Bra!